Men det var ett hårt och slitsamt liv som väntade Arvid och Robert. Det lilla guld de kom över växlade de in mot sedlar som visade sig vara falska, värdelösa. Under resans gång dog Arvid och efter 4 år återvände Robert till Kristina och Karl-Oskar som en bruten man. Han kom med mig när jag drog bort den våren. Som en hund följde han mig tätt i spåren. Jag var glad åt hans sällskap när jag sökte guldets land. Men Kristina, guldet blev till sand. Vi slet ont, ja, allt gott fick vi försaka. Ofta grät han och bad, ta mig tillbaka. Men jag vägrade alltid, fast jag tvekade ibland. Och Kristina, guldet blev till sand. Han som var min kamrat, han trodde mitt ord, fast jag redan då såg att längs denna väg fanns knappt. Över prärien kom vi till en öken. Vi gick vilse och började se spöken. Man hör vatten som pålar när ens huvud står i brand. Och Kristina, guldet blev till sand. Jag som var hans kamrat, jag tog honom över land och hav. Öken vinden har helit ett täcke över hans tysta grav. Klockan ur hans hand. Och Kristina, guldet blev till sand. Åh, Kristina, guldet blev till Här ute på landsbygden bor Irving John Olsen, vars förfäder utvandrade just från Juders socken i Småland. Huset han bor i innehåller fortfarande delar av det stockhus hans farfar en gång byggde. 68 var det torka och dålig gröda och nästan hungersnöd. Så det var många som utflyttade då. Och de hade flyttat då till Judersocken på en liten gård där. Och sen jobbade han när de byggde järnvägen ifrån Växjö till Ronneby, tror jag det var. Så han sparade pengar, så han hade pengar nog till betala för biljett och så. Jag lämnat Sverige i augusti månad, början av augusti. Och anlände i september till Quebec. Och sen från där tog till Chicago. Och där var deras biljett slut.
jag hade gjort fel. Vi skulle till Chisago, Minnesota. Men någon tyckte det var Chicago, så blev det skrivet fel. Så de fick köpa biljett till Mississippi-floden, det var inte mycket, men och sen på ångbåt till Taylor's Falls. Och farfar köpte fraktjäcke nordväst om Taylor's Falls. Det var liksom en låg ås över mot norr och söder. Och sen lite, lutade lite mot öster och lite mot väster därifrån, fast det var ingen riktig backe där. Och i mitten var det det högsta, så rätt i mitten av fartingen så började han hugga ner trä och breda till ett rum av kubba, ett hus. Så på våren, när det blev fint väder, och flyttade dit. Och min farbror Johan talade om att det var trångt, ett rum endast. Och sen på en sida, till att göra det lite varmare, så byggde ett skile. Och där hade två kor, men inte första året, ett par år efter, för det var inget bete i skogen. Men det var några småmåsar som hade varit bäver i, som det var gräs. Så efter det hade kommit igång lite så hade de ett par kor och sen hade de oxar och så. Och de arbetade hårt att hugga undan skog. Den första våren så hade de huggt ner nog så de kunde planta potatis och någon annan grönsak och sådant emellan stubbarna. Han sa det växte bra. Och ett par år efter så sa han, då var vi igång. Och sen började de hugga ved till sälja. Och de, på hösten när det blev slädföre, då tog de lass och ved på släde, drån av två oxar. Till Taylor's Falls och sålde det där och det gick där för floden. Så det var gott pris på det. Min äldste bror sa när han talade till farmor om hur mycket bättre är det här i Amerika än det var i Sverige. Ja, sa hon, i där hemma, sa hon, där regnade så fint och stilla. Där kommer det ösregn med blåst och blixt. Och där hemma så hade vi tid till att besöka och tala med varandra. Men här är det så geriga. De har inte tid till att besöka och tala som de gjorde i Sverige. Så sen så sa hon, ja vi har ju lite mer att göra med så vi är inte så fattiga som vi var där i Sverige. Så det var inte, som hon sa, var gott om Amerika. Åren går men Kristina förblir en främling i sitt nya hemland. I sin sjunde barnsäng förlorar hon sitt barn och doktorn säger att makarna hädanefter måste hålla sig från varandra. För första gången i sitt liv ifrågasätter Kristina Guds existens. Du fördrev mig, Gud, från mitt hemland slet jag bort. Här är jag en flykting och en främling, och det ödet finner jag mig i. Men du tog mitt barn, och du tar mig från mig. Kan inte längre se en mening. Och i det du vill, vad ska jag tro? Tanken svindlande framför mig gapar en avgrund. Hela mitt väsen gör uppror och vill säga nej.
han är väckt och nu darrar min själ inför svaret att du inte finns till fast jag trodde på dig. Vem skulle hjälpa mig ut här där livet är ute? Vem skulle ge mig den kraften som jag måste få? Vem skulle trösta mig? Jag är så liten på jorden. Om du inte finns till, vad ska jag göra då? Nej, du måste finnas, du måste. Jag lever mitt liv genom dig. Utan dig är jag en spillra på ett mörkt och stormigt hav. Du måste finnas, du måste. Hur kan du då överge mig? Jag vore ingenstans, jag vore ingenting om du inte fanns. Aldrig förut har jag haft i tal eller tanke det lilla ordet som skrämmer och plågar mig så. Ordet är om jag bett alla böner förgäves. Om du inte finns till, vad ska jag göra då? Vem skulle känna min ånger och sedan förlåta? Friden i själen, ja, vem skulle skänka mig den? Vem skulle så ta emot mig till slut? Du måste finnas, du måste. Jag lever mitt liv genom.